Bra fråga, Hanna. Det har faktiskt jag funderat på också, så nu har jag luskat lite. Det är atmosfären, alltså lufttäcket runt jorden, som gör att himlen ser blå ut. Och att den blir just blå och inte grön eller lila beror på ljusets spridning från solen. Ljuset från solen upplever ju vi som vitt, men solens strålar innehåller regnbågens alla färger. De här färgerna har något man kallar olika våglängd. De blå har kortast våglängd. Så när solen står som högst på himlen så vinner den blå färgen. Och det blå ljuset sprids över himlen när det krockar med molekyler och partiklar som finns i luften. På kvällen när solen står lågt vinner istället den röda färgen eftersom den har färdats längre in i atmosfären. Och ju mer partiklar i luften, desto rödare färgas himlen vid solnedgången.